Hej, det här är Robin. På TV-programmet frågade Ulf Ekman mig vad jag tyckte. Men jag var oförberedd och sa, jag vet inte. Men det här är vad jag tycker. Jag är tacksam för att min familj är kristen och tror på Gud. Och att pappa vågade be för mig inför läkarna. Den här sången skrev jag till honom i födelsedagspresent ett par dagar efter TV-intervjun i februari.